Jag heter Karin Alvinge och jag jobbar som psykolog på barn- och elevhälsan här i Region Gotland. Och jag har några tips för en avkopplande semester. En sak är ju att faktiskt koppla bort jobbet för att kunna få avkoppling. Många tänker när de ska koppla av att då ska man slänga sig i gräset kanske och bara ta det lugnt eller inte göra särskilt mycket. Men de där första dagarna kan jobbtankarna snurra på rätt bra i huvudet fortfarande. Och då kan en effektiv strategi göra någonting som sysselsätter dig. För då bryter man de där tankarna mycket rättare. Mitt andra tips är att hitta tid för återhämtande aktiviteter. Man vet att när man har en stressad och pressad vardag så är det faktiskt de återhämtande aktiviteterna som ofta brukar ryka först. Och egentligen är det jättedumt för det är då man behöver det som mest. Men och sen ska man ju komma ihåg att återhämtande aktiviteter är olika för olika människor. Men det som brukar vara bra för de allra flesta det är ju att hitta aktiviteter med lite rörelse. Eller att gå ut i naturen brukar vara avkopplande för de flesta. Ett tredje råd är faktiskt att prata igenom förväntningar. Vad har jag för förväntningar på semestern tillsammans med din partner eller andra viktiga familjemedlemmar? Det finns en massa måsten där i bakgrunden som ligger och lurar. Och har vi samma förväntningar på semestern eller helt olika? Finns det måsten man kan skala av? Finns det saker som man kanske behöver lägga till som man sätter ett vill framför så att man också får de där roliga sakerna? Kanske också viktigt att inte ha så höga förväntningar på semestern. Att det blir som det blir och det kan bli rätt bra det med. Så får jag hoppas att de här råden kan hjälpa dig att få en avkopplande semester. Och så får jag önska en glad sommar.